Ja, det börjar bli ganska tråkigt att dö på straight fire. Det börjar bli ganska tråkigt att dö på speed. Alltså jag har nog säkert dött på speed typ 25 gånger utan att ta mig förbi den. Ja, det låter ju jättetrevligt. Oj, jag skulle sätta in en boll. Fan! Jag tar swingkotten. Trusta innan... Kom igen, vänta, jag kommer långt. Jag gjorde det. Ha, GG. Vad var det? 53 till 100. När ska jag? Ja, precis. Åh, vad det var skönt. Fan vad nice. I believe in you, trusta.